Har du använt dina IoD-dekorstämplar på tyg? Jag kommer att använda typesetting och göra ett arbetsplagg av den här vanliga vita toppen. Jag bokstaverar orden med texten rättvänd. Den släta sidan av stämplarna är uppåt. Jag låter ett noteringsark fånga upp bokstäverna. Nu är det dags att placera ut bokstäverna mer exakt med arkets linje som hjälp. Okej, då har jag både kollat och dubbelkollat. Texten är rätt vänd och jag är nöjd med placeringen av alla bokstäverna. Då har jag tagit fram min stämpeldyna IoD Inkpad för Black Ink, det svarta bläcket, och den har jag skakat om. Så nu är det bara att börja stämpla. Jag fyller på min stämpeldyna med nytt bläck och stämplar sedan över bokstäverna. Jag riktar noga in var texten ska hamna och sänker sedan sakta ner monteringsarket. Jag trycker med händerna och lyfter sedan rakt upp. Jag försäkrar mig om att tyget är helt slätt och upprepar sedan proceduren med att trycka resten av texten. Så varmt välkommen till mig för ännu fler tips och råd om IoD-dekorer.